Hemvärnet växte sig starkt under 1940-talet. Här är Vrikstads hemvärn på väg ut till en söndagsövning. Här skymtar vi Henrik Wink, Karl Algott, Bernhard Lönnqvist och Ekenbrandt. Här kan vi se Ingrid Ström, Marianne Lilja, kommer där jag och Ninni Mass och så en av Hägerstans flickor. Här tågar man in på gamla idrottsplatsen där en fotbollsmatch mellan gubbar och damer skulle äga rum. Och här anfaller damerna. Flaggan går i topp för ett nytt hemvärnsevenemang. Och här kommer Sture Johansson och Sigfrid Hägerstam i täten för truppen. Hemvärnschefen Harald Johansson för kommandot. Här kommer Åke Johansson och Jan Stålhammar. Ninni Mass kunde vi skymta Vera Johansson och Birgit Hägg. Och här kommer Harald Hägerstam och Henrik Wink och Lönnqvist och Eiden Ekenbrandt och Anders Lundberg kommer där. Och sist i truppen på lotterna kommer Vera Hallström och Alva Andersson. Dr. Gustav Hultén med hustru Ester tar en promenad på ägorna. Var det månne fotografen som skrämde fåren de fick så bråttom? Att plöja med hästar var det gängse sättet att bruka jorden vid den här tiden. Men traktorn hade också kommit i bruk. Och doktorn ville gärna ta sig en åktur med Knut Mass som var traktorförare. Och på åken bredvid så stretar hästarna. Och vid plogen troligen en av pojkarna Molin på hästhagen. Och här går det undan. Det är redan dags att skörda. Och Bertil Rydell sätter neker. Och på ett annat fält så är skindaren igång. Övervakad utav doktorn själv. På byn är det liv och rörelse. Här är Lennart och Gösta Karlsson på promenad. Och Margareta Algotsson är på väg hem. Och hon får väldigt bråttom. Jan Hultén med en oidentifierad kompis på vår promenad. Och Oskar Havström på väg hem till Sunneby. Här kommer doktor Hultén hem efter ett sjukbesök. Och lyfter artigt på hatten för fotografen. Och här prövar Bengt Dahlqvist sin cykel. Britta Gundler och en okänd kamrat promenerar på torget. Och här kommer Jan Hultén på uppdrag med häst och vagn. Och här är uppdraget utfört. Julgranar och granris på väg att levereras.
Vintrarna var snörika. Är det Monne Svenning Svensson som är i spåret? Här fotograferas Britta Gundler och troligen Kerstin Dahlqvist. Oj då. Även den bästa kan falla, säger Britta. Och här prövar Jan sina skidor i trädgården innan han ger sig ut i terrängen. Britta Palmberg försöker rädda Lisas café från fotografen. Hon kom så småningom ut och här har hon fått sällskap av en kavaljer. Svenning och Sven Gundler på väg mot skofabriken. Tätt följda utav Mandli Svensson. God dag, god dag. Och det här är en okänd skidåkare. Den här mannen försöker forcera en snödriva med cykeln, men misslyckas som ni ser. Här kommer ett känt ekipage. Det är Fredrik Havström och hästen Skänte. Och doktorinnan Hultén på vinterpromenad över torget. Och Kerstin Svensson prövar sina skidor. En vilsekommen tax springer över torget. Konrad Lönnborg var en skidåkare sen tjänstgöring i Frioen i Finland. Maja Algotsson har handlat i Sörensens. Och några okända herrar samtalar utanför Svenssons affär. Släden var ett utmärkt transportmedel. Jan Hultén har fått lift med Filip Ekdal. Här passerar de den gamla, nu rivna skolan. Och här är Jan på väg till en bandymatch på Slättsjön. En spelare åkte av planen och tog en ur publiken med sig. Och här kommer Vrikstas isprinsessa Britta Gundler och visar upp sina konst. En känd Vrikstaprofil var Hjalmar Hallström här på väg ner till samhället. Jan Dahl på Vrikstabesök hälsar på en mötande och så småningom även på fotografen. Och här är Henrik Karlsson i snöskottartagen. Nu är det vår och då kunde man hyra tandemcykel hos Nisse Helket. Jan Hultén tog en tur med sin mor. Här kommer prästens Ingrid till doktorsbostaden med en kattunge i en kasse. Landsfiskal Fred Dahl, född 1858, på väg till posten. På fickuret kontrollerar han att han är ute i rätt tid. Från Växjövägen är Rune Karlsson på väg att också uträtta ett postärende. Och Sven Eklöf ska gå till Lisas och ta en fika. Han lyfter lätt på hatten för fotografen. Festfolket Britta och Stig är på cykeltur.
ån tar Jan Hultén och Bengt Dahlqvist en åktur i sin motorbåt. Det gällde att hålla tungan rätt i mun när man tog sig under de gamla brovalven. Så närmar sig vintern igen och det är dags att stöpa ljus till julen. Jan besöker här familjen Stålhammar i tandkliniken. I köket är ljusstöpningen i full gång. Mamma Margit har god hjälp av barnen Eva, Daniel, Karin och Margareta samt doktor Hulténs finlandspojke. Och här ser vi Eva i egenhändigt tillverkat slöjdförkläde. Och Karin var flitig ljusstöpare. Och blivande hjärnkirurgen, han kunde han också. Några rejält långa ljus stöptes, kanske de var avsedda för kyrkan. Man skulle snygga till ljusen, tyckte Karin. Här kurtiserar Birger Axelsson i Svinnsryd, en för mig okänd dam. Och Bengt Dahlqvist drar åt en lös skruv i huvudet på Lennart Karlsson. Han fixar även en verkande tand. Svante Pettersson och Stig Hagman sputtar här i mål i riksmarschen. Erik Hultqvist, Bengt Dahlqvist och Gösta Karlsson tog det lite lugnare. Brandkåren rycker ut under ledning av brandchefen Otto Svensson. Den här gången var det bara övning och det var Henrik Karlssons hus vid torget som var övningsobjekt. Men det kunde också bli verklighet. Här brinner Sten Linds garage vid marknadsplatsen. En av bodarna också fattat eld. Det var si och så med trycket från sprutan. Men det ordnade sig till slut i alla fall. När några militärplan landade på Lundholmens gärde var snart alla riksdags småpojkar där för att beskåda maskinerna på nära håll. Hände inget dramatiskt fick man ordna lite dramatik själv. Jan Hultén gjorde den här dramatiska filmen om ett inbrott i läkarbostaden. Och tjuven här spelas utav Bengt Dahl. Här funderar tjuven på hur han ska ta sig ner ifrån övervåningen. Till slut så tar han ett djärvt hopp ifrån balkongen.
Och jag undrar om han inte skadade benet lite grann. Det verkar så. Doktorns Fiat 500 med gengasdrift fick användas som flyktbil. Här kör tjuven mot Växjö. Och en djärv man kommer ut och försöker stoppa tjuven. Och då går det så här illa. Men så plötsligt får bilen sladd och kör in i ledet ute vid lunden. Och det slutar som det ska. Brott ska inte löna sig.